Yes, man. Higher meditation. Yes. My brethren Lars is coming by soon. And I never called her back. Shit, that's serious shit, man. Vad är det här för något? Det är nog kunst. Vad slags kunst? Någon kunst från Oslo? Någon nytt kunst från Oslo? Nej, jag vet inte. Det är skuld det här. Tusen tack, Lars. Shaman. Do you know any Norwegian artists out there? Yeah, I know Lars. Yeah, man. Paper Boys. Yeah, like retired. 57. He's not even Norwegian. It's cool anyway, man. Men du har sett, idag ska vi jämtla en kunstner. Han heter Olav Herman, samma som Frile Herman, och han bor i ett fjäs, man. Yeah, välkommen till Kåk. Hei, hei. Mitt navn er Olav Herman Hansen, og velkommen til min kåk. Kåk er på plass nok en gang, og i dag er vi hjemme hos kunstneren Olav Herman Hansen. God dagen. Og det vi ser her er... Det er en liten fjellgård. Fjellgård? Ja. Fjøs. Det er et søvfjøs. Søvfjøs. Ja. Og det her da? Det er den gamle Lista-skjøyten min. Lista-skjøyten? Som ble 100 år gammel, og da ble den for gammel til å gjøre noe med. Så da kuttet jeg bøyen av den og gjorde noe til lysthus. Kanskje vi skal ta en tur ned til lysthuset? Og det her, er det en vannis, eller er det en vin, eller en vinflaske, stor vinflaske? Ja, nei, jeg bruker det til å legge sider på. Legge sider på? Ja, sider fra Hardanger. Sider fra Hardanger. Hardanger-epler. Hardanger-epler, ja. Det er bra. Ikke sider med sider, ja. Sant? Sider med sider. Og det her, er det en magisk stav? Ja, det kan du godt si. Det er min lille datter som har kreert en tryllestav. Ok, du har en ung datter? Ja, liten datter? Ja, en ung datter, ja. Ok, så du... Far... Du håller det gående fortsatt, altså. Du håller det gående i listelse. Og disse bildene da, mener her, har du funnet de på konteineren også? Ja da, det er sikkert noe jeg har også funnet i konteineren, eller i nedrivningshus. Nei, bare ta hodet litt inn på her, og så smiler vi, men... Det blir to selvportretter. Kåk. Er det du som har mekket den også? Ja da, det er meg som har snekket den. Av gamle teakvinduer. Ja. Så kunne jo det bli et pent hus til en pen skoter. Jeg visste, ass. Jeg er glad i å mekke selv, ass. Folk vet hva jeg mener. Så du har en lidenskap for Vespa? Ja, jeg liker godt det. Jeg har ikke bilsertifikat, så da må jeg ha noe å kjøre på. Jeg visste. For her kan datteren min og meg kjøre til skolen på den her. Kåk! Du ruller med oss! Hadde fått det som jeg ville hatt det, så ville jeg hatt den kvinnelige toppsjefen i BT bak på sykkelen med meg. Hvem vil du ha bak på med deg? Ja. Ja, jeg ville fortsatt hatt min datter. Datter? Hun er den vakreste. Ja, visst, men jeg holder meg til toppsjefen i BT, eller Beyoncé. Beyoncé. Den der som henger på døren, litt utradisjonelt, men... Ja, ja, men den vekker opp folk i huset. Så når du får en gjest på besøk, hvis han bare gjør sånn, så vet du at han er da, kul. Ja, ja. Hvis han gjør sånn, så vet du at han er irriterende, kanskje. Ja, nei, men da hopper jeg opp av sengen og ønsker velkommen inn. Så her er du inne i atelieret mitt. Det er nok inspirasjon fra min lille datter. Fra lille datter som greier seg på håret? Hun liker å se seg i speil og greier seg på håret, ja. Altså det her da, her er motivasjon bak malingen, pengesekk, en stor pengesekk. Ja, hva det der er for noe, det er liksom en sekk av et eller annet. Hva inneholder den sekken, så jeg maler mye oppstillinger. Naturmort, som det heter på fransk. Lekkasje. Ja.
den här, jag ville sagt, jag kände en kis, han hade så stor hode, vi kallade han för Globus. Men du, är du en globetrotter eller? I alla fall en drömmar om att kunna resa mer än det jag har gjort. Hvor har du varit då? Jag har inte varit så många städer, men hatten kommer i alla fall från Marokko. Från Marokko? Ja. Du har varit där? Där har jag varit. Och där reste jag runt i ett par månader. Var det några goda saker där? Eller? Ja, det var i alla fall väldigt mycket flott musik och speciellt trummor som jag är intresserad med för. Okay. Men sen du är en man som har rest, förstår mig. Låt mig bara spela många tänker med en gång hash när du tänker på Marokko, men är det liksom, är det en kunstnärens grej? Ja, man blir tillbud marokkansk hash, men jag prövde inte det. Prövde inte den? Nej. Okej, där här är det dig i alla fall. Avhållsman. Men du tar dig lite sidor av och till sånt? Ja. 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 Det här då? Vad är det här? Jag älskar instrumenter, jag är inte flink att spela på det, men detta är gammal tröorgel. En ka? En tröorgel. Ja. Jag tror det är en pumpaorgel. Okay. Det är lika lyden av en pumpahagla. Och här är papirklipp som min datter har lagat. Okej, nydelig. Med skägga och grejer. Ja. Men detta bild här, jag är en businessman. Det är det jag är först och främst. En businessman. Och detta bild förklarar mig allt om min business. Hey, Laos mötes på halvvägen. Ja, riktigt. Ta med alla dina folk, äta med alla mina folk. Laos, den förklarar allt inpå business, that's right. Ta på dig de finaste dressen, liksom. Ja, du tolkit det. Ta med de farligaste folkene. Men de möter varandra aldrig i den konferensen här. De gör aldrig det. Ja, det... Okej. Okay. Jo, men de mötes inte. Den person de ger sig ut för att vara mötes, men de aldrig, liksom. Och den här, hvordan fick du tak i denna då? Eller kan jag rätta rätt och slett? Check den ut då. Den ser antik ut. Ja, jag vet inte annat än att den kom flytande när jag var på en av mina båtturer. Ja. Och jag fiskade den upp av vannet och det kan vara något japansk eller kinesisk. Han ser en miljard år gammal, miljon. Och detsamma gör den här Macen du har där. Och ja. Den är äldre än Bibeln, vill jag tro. Ja, den kan, är också gammal. Är den fortsatt i bruk? Ja, den är fortsatt i bruk, det vill säga min dotter brukar den då. Ja. Är det något din datter har lagat? Ja, det är något min datter har lagat. Okej. Okay. Men den liknar väldigt på i förra episode jag prövde en maske på en butik som heter Kos. Ja. Och det här, det är ju... Nej, jag vet inte vad. Ett bältespänne. Vad det är för ett bältespänne kanske. En... Ett kyskesbälte, var det du tänkte dig? Det är rock och skuddsikra väst. Ja. Alltså, jag har även till att göra business, tjäna pengar. Jag har även till att vara bästa skuespelaren. Jag har även till att tolka kunst. Den här kan jag tolka på olika måter. Den ena av de kvinnor du kan klä av dig, jag ska inte se, men jag ser dig. Men jag ser dig. Ja, men bilder ska få tolkas, det är riktigt. Så den andra, jag har min mening, så har du det. Och den andra är later som jag inte ser dig, men jag ser dig. Det är vad jag snackar om. Staten, systemet. Och det här... Det är några unga som laget mye av det där i Marokko. Av siv så flettet de i dette skal være en bil. De var utrolig dyktige til å lage sånne ting. Se hva barn i den tredje verden lager, mens dere ja, later. Folk dere sitter og ser på kåk, spiser snop og drikker cola. Ja, ikke det forferdelig. Helt... Ja, det er en degenerering. Degenerering. Ja. Kåk. Degenerering. Bara se till dig, städa ditt är perfekt för att kula ner, meditera, komma sig väck för allt stress och massa där ute i systemet, du vet. Ja, det var det jag såg när jag fann den ruinen här också. Ja, visst man. Den hade kvaliteter både i närheten av byn men likväl i landliga omgivelser. Jag vet inte, se folkens, jag fann detta challe, detta är originalt. Etiopisk kjall, som du sa till mig. Det tillhörde Haile Selassie, gamla ledaren i Etiopia. Det är riktigt. Så... Vad mer kan jag se? Liksom. Ja, vad mer? Jag har inte något att säga för att jag är ett annat sted. Jag är inte här längre. Jag mediterar. Så jag vet inte hur jag kan köra. Vi får ta oss ut i Etiopia samman. Ja, i meditation. Check ut nästa uke på kåk. Hej, jag heter Håga Iversen. Välkommen till min kåk. Lägger upp pungen, det är så på oss. Så här är aldrig mer sexförbrytelse igen.